Tänkte visa min adapter jag byggt från lilla BM till trimma. Jag ska häkta av stengreppen så ser vi lite lättare. Så blev den i alla fall. Vad mörkt det. Går det ändra tror jag. Det var så. Jag fick aldrig med kameran när jag byggde det, med slänger in lite bilder under byggets gång. En enkel lösning. Så nu kan jag ta stengreppen och lasta lite ved. Ja, så blev det. Nu syns den lite bättre, jag har hängt av den här. Då blev det. Den är galvad, inte det bästa, men det blev en spontan lördagkväll bara som smidde ihop en, så har jag någonting. Och jag sa inte bänna så tomt. Och går han sönder så gör jag ny. Svårare inte. Smidigt att ha. Man får lite färg med sånt. Ja, det var en liten snabb uppdatering. Ha det gott. Hej.